Och det slutar, du brukar alltid göra det när någon gör något. Nej. Hicka. Jag vet inte, nu försöker jag hicka. Det är svårt, men jag känner det. Hosta. Ah, det är roligt. Hosta. Lägg ner. Nej. Hosta. Men för fan! Nej. Du är förkyld. Ja, Jag måste hosta på mig då. jag tror de försvann. Where is it? Nej. Vad jobbigt. De varför? Lägg av! Jag hickar. Ja. Nu känner jag pressen här. Ja, Här är bästa knepet för att få bort hicka. precis. Jättebra sätt. Nu känner du inte ens i halsen längre. Vad bra. Du ska psyka dig varje gång på hicka då. Ja. Det var ett Alex, väldigt, du kan lägga ner för det är förstört nu. väldigt otäckt ljud.